fina. Tjenixen! Det är så att vi tänkte göra en, ja, men en liten tipsvideo. Hur ska man förklara? Det är en tipsvideo. Det är en video där vi ger våra tips ur vårt perspektiv på hur man håller kärleken vid liv. Ja. Vi har varit gifta i 50 år och... vi är kärleksexperter. Nej, men alltså så här, vi har varit tillsammans snart i 4 år. Alltså det kanske inte är, alltså det är väl hyfsat länge ändå. Alltså för att vara ganska ung, eller okej, jag är 25, men alltså det, ja, men det, jag tycker att det känns ganska länge. För jag har inte haft så långt förhållande innan jag träffade Victor, så för mig är det här ett väldigt långt förhållande. Ja, men för mig också, alltså det är det längsta jag har haft liksom, och har. Jag hoppas att det bara är ett förhållande åt gången. Nej, men i alla fall, så vi tänkte att vi skulle bara tipsa om vad vi gör för att hålla vår kärlek vid liv, för att alltså, en relation är ju liksom upp och ner, och det är ju för alla. Så tänkte jag att vi kan liksom ge våra bästa tips, så att jag hade uppskattat det väldigt mycket. Alltså även om man är i en dålig period eller om man är i en bra period, så är det alltid härligt med massa tips. Och vi har ju valt ut då saker vi känner att vi ändå, alltså som vi ändå gör och har i vårat förhållande. Så vi har inte valt ut så här, ja, men alltså saker som vi kanske känner att inte fungerar riktigt i vårt förhållande. Ja, men till exempel, vi har valt ut 10 saker. Och till exempel så har vi sett och tänkt så här: ja, men kommunikation och sånt där, det är jättebra. Och ska vi välja så, vi har haft ganska dålig kommunikation innan. Vi jobbar på det, och vi har jobbat på det väldigt, väldigt länge. Och det har faktiskt blivit bättre, men därför vill inte vi ha med det som en punkt. Eftersom att, ja, men vi känner så här, ska vi då säga, alltså ni förstår nog hela poängen med att vi vill ta saker som vi verkligen tycker att har hjälpt oss och så här. Och vi har ju också liksom, vi har ju också våra nackdelar, alltså vi är inte perfekt på något sätt så, utan men jag tror, jag är ganska nöjd med de här grejerna som vi har kommit på nu, och jag tror att det blir ganska bra, och vi hoppas verkligen att det kan hjälpa någon i alla fall. Ja, och den första punkten är att se varandra, ge komplimanger och såna här saker, eller hur? Ja, alltså det behöver inte vara något stort, alltså så, nu säger jag, det här låter kanske jättemärkligt, men till exempel vi har en liten tradition att, ja, men jag brukar så här ge han en puss på morgonen och säga att jag älskar honom. Det är väl typ en komplimang, men alltså, ni förstår vad jag menar, det behöver inte vara så här: åh gud, vilka fina strumpor du har, men alltså det kan vara vad som helst, det behöver inte vara något stort, utan bara att man liksom, att man bryr sig om varandra eller så här. Eller så här, vad duktigt att du har städat toaletten. Ja, men typ så att, jag tycker ändå att vi liksom är ganska, man kan ju bli bättre givetvis, men jag tycker ändå att vi är ganska bra ändå på att, vi är också någonting vi jobbar med, men vi har blivit mycket, mycket bättre på det, därför känner jag att vi kunde ta med just den här punkten, för att, ja, men jag är ganska nöjd med, visst, det hade kunnat vara lite mer så här. Och så jävla snygg när man så här, men... Det säger man ju. Nej, du har aldrig sagt det. Wow! Du har aldrig sagt det. Jag säger att du söt. Nej, ja, men det är ju sarkast. Nej, för mig är det inte det. Men det är så här, det är som en, det är som en CD-skiva som bara går på repeat. Det är sant, det är sant. Ja, i alla fall, vi går till punkt nummer 2. Grej nummer 2, det kan man tolka lite som man vill, men jag så här, våga ta hjälp. Alltså så här, det kan vara vad som helst. Det kan vara typ parterapi, det kan vara vad som helst. Alltså för oss var det så här missbruksenheten. Sluta. Men för oss var det faktiskt det, för att vi har vuxit ihop väldigt, väldigt mycket efter vi var där tillsammans, och efter att vi kan du vara seriös? Nej, växt ihop. Inte, men i alla fall, alltså våga ta hjälp, och det är liksom, jag sitter bara här. Det är inte pinsamt att våga ta hjälp och sådär. Jag tror att vi skulle behöva lite parterapi ibland. Nej, men som sagt, det kan vara liksom vad som helst. Om du behöver till exempel barnvakt, våga ta hjälp så att du kan vara med din partner. Parterapi, är det någon som har till exempel missbruk i ett förhållande, så våga ta hjälp från missbruksenheter som vi gjorde. Men det kan vara vad som helst. Jag tror att det är väldigt, väldigt bra för ett förhållande, och det är väldigt modigt att faktiskt våga ta hjälp. Ja, men om jag ska vara lite seriös för stunden, så jag tror inte att vi hade liksom kommit så här långt utan att vi hade tagit hjälp av till exempel missbruksenheten och sånt här. Jag tror inte vi hade liksom klarat igenom det här då. Nej, så att det är verkligen ett stort tips, och det är någonting som faktiskt har hjälpt oss väldigt, väldigt mycket. Jag menar, vi sitter ändå här snart 4 år tillsammans, och vi har haft väldigt... Vi har inte pratat om allting här på YouTube liksom så noggrant. Men vi har ju, eller ja, men vi har i det
vi har inte pratat om liksom allt som har hänt i detalj och sånt där, men vi har ju haft det väldigt kämpigt, så att det här har verkligen hjälpt oss otroligt mycket. Bara för att flika in med en annan sak, så skulle vi gå i parterapi när du var 16. Nej. Jo. Varför det? Jag vet inte. Vad sa jag? Ja, du var såhär, nej, jag ska göra perfekt. Jag är den bästa pojkvän i världen. Det kommer jag ihåg han faktiskt. Han var en skit när han var yngre. Jag kommer ihåg att du ville att vi ska gå i parterapi då. Ja, och det vill inte du, för du vill inte göra någonting. Nej. Nej. Du vill bara på. Det var bara en sån där liten fun fact. Ja, så, och det tog ju slut, för jag dumpade Viktor, för att han gick, alltså det gick inte att leva med. Nej. Så att, jag tror inte någon kunde leva med mig då. Nej, så att, som sagt, jätteviktigt att kunna, att våga göra det om det behövs. Sen har vi också det här uppskrivet att göra någonting spontant tillsammans. Det är väldigt ofta att man gemensamt kanske planerar vissa saker och sånt här, men sen kan man, alltså man kan bara sitta så här, så kan man säga så här: fan, vi drar till Stockholm. Mm. Eller hur? Typ. Ja, alltså det är väl ganska mysigt. Hade jag blivit överraskad, då hade jag gillat det. Jag har lite svårt för spontana grejer och sådär. Men hade du till exempel så här överraskat mig med någon picknick eller vad som helst, då hade jag blivit jätteglad. Så att jag tror ändå på det här, att hitta den här balansen. Att planera mycket, men samtidigt så här, alltså hålla på med spontana grejer typ. Alltså, det är ganska kul liksom, om det inte är så här. Det behöver inte vara resa till Stockholm, men till exempel som du sa själv, en picknick, att, ja men alltså, jag vet inte hur folk lever i sina förhållanden och sånt här, men att man till exempel bara om någon kommer hem för dagen eller så säger man så här: men du, jag har faktiskt plockat ihop en picknickkorg här och en filt, och nu går vi faktiskt ut och äter lite fika på gräsplätten där borta typ. Ja men typ sådär, alltså sådana här spontana saker bara som kan förgylla lite i ens vardag. Ja, det är verkligen uppskattat, så att det är det tredje tipset vi har. Tips nummer 4 är faktiskt väldigt, väldigt enkelt, och det är att man inte ska lägga sig osams, för att det är någonting som vi försöker att inte göra. Jag vet att de gånger man har gjort det, så vaknar man upp och är lika bitter som man var när man faktiskt somnade, om inte värre, och man känner bara såhär, försvinner min åsyn typ. Nej men såhär, på riktigt, alltså det blir inte bättre, man sover som en kratta, alltså, man får mardrömmar, det är inte bra. Så att, det är faktiskt ett väldigt enkelt tips, att prata ut om det är någonting som stör er någonting, så prata ut om det innan ni somnar. Ja verkligen, alltså bråk försvinner inte bara för att man sover på sakerna, alltså man är ju lika förbannad när man vaknar, så är det. Ja men precis, så att det har vi faktiskt försökt vara väldigt noga med, för att man märker verkligen skillnad. Ja, vi har faktiskt aldrig gått och lagt oss osams, förutom en gång då jag la mig på soffan. Ja. Jo, vi har alltså någon nej, gång, Viktor, någon gång har hänt. Jag har inte varit osams. Jo, det har hänt några gånger i alla fall. Men det har inte hänt ofta på de här 4 åren, men ja. Ja, tips nummer 5. Det är att ha ett gemensamt intresse. Det är så här att det är viktigt att ha egna intressen. Men det är också viktigt, tror jag, att våga ha ett eget intresse helt enkelt. Gemensamt intresse. Att man gör någonting som båda tycker är kul, man gör det tillsammans. Alltså, det kan vara vad som helst, sy, det kan vara spela kort, det kan vara ut på promenader, träna, vad som helst som är ett gemensamt intresse. Vi har faktiskt ganska många gemensamma intressen. Dels har vi YouTube, vi har fotning. Men alltså vi har ganska många, vi tycker om att spela CS till exempel, ja. Alltså vi har ganska mycket gemensamma intressen, vilket är jättekul, alltså det. Vi städar, tvättar. Ja men det är kul bara att ha saker man kan göra tillsammans, och så det är faktiskt ett väldigt, väldigt bra tips, och det kommer man långt på, för att då umgås man också på en helt annan nivå än om man inte har något gemensamt intresse alls. Ja, men har man ingenting gemensamt så känns det lite som att, ja. Alltså visst, man kan så här offra sig för sin partner, att vi gör det här bara för att du vill och så här. Det har jag gjort med Viktor också, men det är just det här att man verkligen brinner för ett intresse tillsammans. Det är så himla kul och jättemysigt faktiskt. Då har vi kommit till tips nummer 6, och det är att hitta på någonting kul på varje årsdag. Alltså det är också så här, vi gör alltid det, och det är för att, dels för att, alltså det är ju mysigt, men sen också för att uppskatta varandra lite extra på den här dagen. Man blir liksom så här. Men det är så mysigt att bara sitta liksom och tänka tillbaka och tänka så, okej, nu har vi varit tillsammans i 70 år. Alltså så här, ni förstår nog vad jag menar. Det behöver inte vara något stort. Alltså vi brukar göra, antingen så är vi bara hemma, eller så äter vi middag tillsammans någonstans. Eller så, ja men det varierar helt enkelt väldigt mycket. Och jag uppskattar verkligen att göra något speciellt på årsdagen, för att då går man liksom och längtar hela året. Man går och längtar efter den här dagen. Ja, vi brukar liksom slå på en helt ny film
på TV:n som vi aldrig sett förut. Och sen äter vi lite godis. Ja, ja men det, alltså det är faktiskt jättehärligt att bara göra liksom det händer någonting. Ibland att vi gör så, ja. Ja. Men alltså hitta på vad som helst. Ibland kan man åka till något hotell, spa, vad som helst alltså. Och alltså, just för att man har varit tillsammans ett helt år till liksom, det lär man på något sätt också uppskatta. Ja men alltså det blir som att, vad ska jag säga, alltså, man ser varandra där också. Att man ändå, man tillbringar ett år till med varandra och vilket man trivs med. Och jag hoppas ju att jag kommer bli friad till någon gång på våran årsdag. Ja, men det är min klocka när den säger att det är redo. Det kan inte jag bestämma nu i förväg. Ja, men det hade varit jättemysigt. Alltså, så här, det kan bli imorgon, det kan bli nej. Två år. Men i alla fall, det är en punkt jag skriver ner så att jag tycker att det har hjälpt oss väldigt, väldigt mycket. Ja. Något man också kan göra som i tips nummer 7 är att lyfta den andra personens egenskaper, den positiva egenskapen hos din partner då. Till exempel att säga, ja men du är envis, du är stark eller du har bra tålamod. Ja men alltså sådär. Men, och det kan man göra till exempel under middag där man kan lyfta egenskaper hos din partner som du tycker är bra. Ja, det gör du ofta. Jag säger ofta att du är stark. Du är kreativ, du är, ja men sådär. Det händer att jag säger det. Då har jag sovit. Ja, det har varit på natten när du har legat och sovit, då har jag gjort det. Ja, nej men det är faktiskt någonting som är, alltså, som är väldigt bra. Så komplimanger generellt liksom. Jag tror man, eller jag vet att man behöver det faktiskt i förhållande, speciellt också om man har varit tillsammans under längre tid, för då blir det lätt att man tar varandra för givet och det är absolut inte bra, så att ja, bara skiffla över komplimanger och komplimanger grejer. Behöver inte alltid handla om en persons utseende, som sagt, det kan väl lyfta din partners positiva egenskaper. Då har vi kommit till tips nummer 8 och det är faktiskt att prata om drömmar och mål. För att vi pratar ganska mycket och ofta om vad vi har för mål och vad vi har för drömmar. Dels för att vi tycker att det är mysigt och man blir väldigt peppad av det. Men dels också för att, ja men typ att man har ett mål framåt tillsammans och även enskilt. Att det här ska vi klara av och nu kör vi liksom. Jag tror att det har hjälpt oss väldigt, väldigt mycket. För när man har såna dåliga dagar att man känner att gud, livet suger verkligen. Då brukar vi faktiskt försöka prata om drömmar och mål och tankar och sånt där. Vad vi vill uppnå och... Ja, jag tror på det. Jag tror att det hjälper väldigt, väldigt mycket. Och drömmar och mål behöver inte vara så stort som att man ska bli känd eller skådespelare eller vad som helst. Utan det kan vara att man skaffar ett gemensamt hus. Man skaffar... Ja, det är ju inte, det är jättelitet mål, Victor. Nej, men alltså, det är lättare att skaffa ett hus än att bli superstjärna i USA, typ. Eller typ skaffa körkort, köpa djur, alltså... Vi har väldigt mycket så här blandade. Vi har stora mål och vi har även lite mindre mål. Och sen kan det vara så att man har enskilda drömmar och mål, men också att man kanske, om man pratar mer om sina drömmar och mål, så kanske man ser att min partner har någonting som är gemensamt, att vi ändå siktar någonstans gemensamt, att vi båda vill ha ett hus eller att vi båda vill ha en katt eller vi båda vill ha barn, vad som helst. Och då kan man, om man pratar med sin partner om det, så är det lättare att hitta det gemensamma. Ja. Tips nummer 9 är att göra hushållssysslorna tillsammans, som att städa, diska, torka ner toan, byta sänglakan, ja, allt sånt där. Allt som har med göra rent och sånt här, allt det kan man göra tillsammans, vilket gör att det kommer bli roligare och man slipper det här att en person kommer behöva göra allt eller väldigt, väldigt mycket. Och då kan det lätt bli att den personen kanske tröttnar i längden helt enkelt, om den gör allt eller väldigt mycket. Jo, för exempel som vi brukar göra på, vi brukar fixa med hemmet och sådär på måndagar, det är våran så här tvätt och sån där dag. Och då brukar vi göra så att Victor brukar diska, jag brukar städa golvet och typ toan och sådär, och ibland gör Victor det. Och sen brukar typ vi tvätta tillsammans. Victor kanske hänger upp tvätten ner och jag hänger upp tvätten ner uppe. Alltså såhär, vi gör väldigt mycket tillsammans och vi försöker fördela så mycket vi bara kan. För vissa saker tycker man mindre om, vissa saker tycker man mer. Till exempel jag hatar att diska. Jag vet inte varför men jag hatar det. Men jag gör ju hellre såna här saker som att tvätta rent toaletten, moppa golv, dammsuga, damma, såna här grejer. Så att vi brukar försöka hitta en liten balans i alla fall, så att vi båda gör saker vi tycker är helt okej. Så att i alla fall, vi försöker hålla oss så mycket som möjligt till 50-50. För att ingen ska liksom behöva bli överbelastad med hushållssysslor. För det är inte så jäkla kul att behöva göra allt. Nej, men sen också till exempel mat.
Viktor, jag kan ju säga att Viktor brukar göra oftast själva maten för att han tycker att det är kul. Jag kan laga mat men jag tycker inte det är så kul. Så att jag brukar oftast, ja men till exempel fixa med om vi ska dricka någonting, om vi ska ha någon sallad med, om vi ska ha någon vitlöksbröd med. Alltså ni vet så här andra saker medan du typ steker och sånt där. Så att vi brukar ju faktiskt göra så oftast varje dag att, ja, det luktar på så sätt helt enkelt. Då har vi kommit till den sista punkten och den är helt enkelt att skapa minnen tillsammans och bevara minnen. Till exempel, vi har ju mycket bilder, vi har också YouTube. Så att vi har ju väldigt, väldigt, väldigt mycket minnen tillsammans och det är så himla kul att liksom kunna kolla, men kolla tillbaka och sånt här och att typ se vad som hände för typ 2 år sedan och så här. Så att det är verkligen ett tips att skapa minnen och sen även gå tillbaka liksom och kolla vad som har hänt och kanske göra tavlor, det har vi gjort. Vi har 2 tavlor i vår lägenhet. Den ena är när vi var tillsammans när jag var 16. Och ja, och sen har vi även en tavla där vi, ja men på våra händer typ. Och vi kommer fylla på den här, typ när vi får barn, när vi förlovar oss, när vi gifter oss och så vidare. Så att den här väggen, om vi nu kommer bo kvar, det tror jag inte. Men jag vill helst ha så här mycket tal och sånt som påminner om gamla saker. Men sen kan man också göra som du har gjort. Du har gjort kaffekoppar till mig med olika bilder ifrån olika händelser och sånt där och alltså man kan göra vad som helst, alltså gör en liten tavla, gör en kaffekopp, gör en musmatta, alltså vad som helst kan man göra och bevara. Men som den här idén som vi har, att man gör en vägg fylld med olika tavlor från olika händelser som kommer fyllas på, och det är verkligen någonting vi rekommenderar och är kul, för att då har man någonting hela tiden på sig i sitt hem som man kan titta tillbaka på, kom du ihåg det här och kom du ihåg det här. Ja, så det är jättemysigt, så det är verkligen ett bra tips vi har, att speciellt om man har en kämpig period till exempel. Jag menar, när vi hade vår kämpiga period för ett tag sedan så kollade vi mycket, eller jag kollade mycket på, jag har en blogg också, jag kollar mycket tillbaks på den, liksom bilder och så här när man inte mådde bra och sådär. Så att det är verkligen ett tips att få upp minnena igen när det var bra och sådär. Så att det är verkligen, det är nog det. Nu spottar jag. Det är nog det som är vårt, eller mitt i alla fall, största tips idag. Det här med minnena, för det är så fruktansvärt viktigt också att ha. Ja, men alltså, som du säger, det kan hjälpa till otroligt mycket. Vet man att man vill vara tillsammans, men det är otroligt kämpigt och man vet inte om man kommer klara av det här. Så någonstans, om man har till exempel som en tavelvägg och man kan bara gå dit och titta och reflektera tillbaka att så här var det en gång i tiden. Mm. Kanske kan det liksom, alltså det är värt att kämpa för. Ja, precis. Och det här var alltså de 10 tipsen vi hade idag. Och varför vi gör den här videon som sagt, det är ju för att liksom visa att det går. Vi har haft det väldigt, väldigt kämpigt under vissa perioder och vi har klarat oss igenom det. Och jag vet att vill man verkligen och kämpar man verkligen så går det. Jag menar, vi klarade det. Jag trodde absolut inte att vi skulle sitta här för typ ett halvår sedan. Alltså, jag trodde att det skulle gå åt pipan. Men vi klarade det och jag är så himla stolt över oss faktiskt. Och det känns så himla bra, så då tänkte vi att då gör vi en sån här video för att kunna hjälpa andra också. Liksom på traven, om det är någon som har lite tufft eller någon som har jättebra som är baserad. Och som sagt, alltså det här är saker vi själva liksom har burit med oss ändå. Och alltså det här är någonting vi verkligen kan tipsa om genuint från vårt hjärta. Eftersom det är mycket av det som vi själva använder oss av i vår vardag och vårt liv tillsammans. Ja. För att vi tar inte sådana saker. Sådana som där vi brister vill inte vi liksom, ja men det här ska ni kunna. För att vi kan, om inte vi kan leva upp till det så vill vi inte heller ge dem tipsen, utan vi vill ge dem tipsen vi själva kan leva upp till som ett par. Ja, så finns det så otroligt mycket tips också, alltså fler tips. Men vi känner att 10 stycken blir bra och vill ni ha några fler såna här där vi tipsar om ännu fler saker vi har gjort så kommentera gärna, för att det finns sagt mycket, mycket mer. Men ja, vi tänkte att det här blir nog perfekt i mängd liksom, eller vad ska man säga? Ja, det blir det. Ja. Men har ni några andra saker ni vill att vi ska spela in som vi tipsar om, alltså vi älskar att göra såna här videos, så kommentera det gärna så kan vi försöka fixa till det helt enkelt. Yes! Men tills vi hörs nästa gång så får ni ha oss jättebra. Och glöm inte bort att ta upp det klippet, prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi! Hejdå! Hejdå!